Hej! Jag är Tom på Weld. Weld är ett prototypverktyg för webbtjänster och appar. Det är så enkelt och jobbat, att vem som helst kan använda det. Och Dessutom är det responsivt så att det anpassar sig till olika skärmar. Just nu använt verktyget av tusentals designers och hundratals webbbyråer, Men även entreprenörer som har testat nya idéer har börjat upptäcka Weld. Garageband och iMovie gjorde musik och filmskapande enkelt för alla. Vi vill göra detsamma för interaktiva appar. Så Testa själv på weld.io.